Hej och välkomna till jag Astrid och jag Anja-Lina och våran podd Litteratur för unga. Men alltså, som vi har pratat om förut, barn har stor fantasi och de kan lätt inbilda sig grejer. Till exempel när jag var liten, då var jag rädd att det fanns ett litet, en liten gubbe i mitt badkar som var tvungen att springa ut ur min toa. Eller jag var tvungen att typ släcka tre gånger eller någonting in, så att han inte sprang ut och fångade mig. Men det fanns ju såklart. Jag visste ju typ också själv att det inte fanns någon gubbe där. Men min fantasi tog över mig. Ja. Så jag liksom, min fantasi styrde mig på ett sätt. Jag har ju alltid legat med huvudet under täcket och sett ett litet så här hål för att kunna andas. För att jag är så rädd att det ska stå någon bakom mig. Ja. Om jag tittar upp. Ja. Är det fortfarande? Ibland. jag tror inte du skulle klara av att vara barn, för att det skulle vara så himla många spindlar. Jag gillade Nasse, som han verkar liksom förnuftig och smart och så, och så, men så var det ingen som ville lyssna på honom riktigt, och det tyckte jag inte var så bra med mobbningen. Det var inte någon som stod upp för Nasse eller försökte få stopp på. Nej, jag tror inte att de visste hur de skulle göra heller. De var väl rädda själva att de... Ja, för det var ju mest Jack som sa någonting. Och han var ju en väldigt stark person liksom, ja, i sig själv. Och då vågar väl ingen annan säga till, för då kanske de åker i samma situation. Ja. Nu börjar man ju tänka på om man själv skulle hamna där. Mm. Vad man liksom skulle göra. Ja, och hur man skulle klara sig och hur det skulle gå. Mm. Alltså, och där har jag tänkt att det verkar lättare att bara dra ifrån gruppen och liksom leva själv på en annan del av en. Ja. Och det är lätt att säga nu, men jag tror att det är det jag skulle ha gjort. Ja. Den där, som du tog upp, den där snäckan, jag har rätt att tala. Jaha, ja. Ja, det tycker nog jag är bra, för att den bästa, för att det liksom symboliserar ju att om man, vi har ändå en viss demokrati liksom. Har jag snäckan, då ska jag prata. Då ska ni lyssna på mig. Då ska ni liksom inte avbryta. Då ska ni ha respekt för mig. Ja, så. Och sen tyckte jag det var överlevnad också. Ja. Eftersom jag är på nu. Ja, men ledarskapet, det handlar ju om överlevnad också. Eftersom de måste bestämma hur de ska överleva. Hur de ska komma därifrån. Mm. Och det börjar vi också bråka om. Hur, om elden ska vara igång eller inte, om de ska slösa energi på det. Jo, men jag valde en mening där Ralph tänker om man bara hade tid att tänka. Mm. Och den tog jag för att det typ bevisar hur lite tid han har. För det är verkligen så här, ska jag leva eller ska jag dö? Och det är liksom att han hinner inte ens tänka, för att han vet att jag måste bestämma mig. Och, men alltså, egentligen så är det ju så att man ska ta den som är mest demokratisk, den som alltså den som tänker på alla. Mm. Man ska inte behöva liksom gå in i något bråk, man ska liksom diskutera. Utan så det blir bra för alla. Ja, så att alla får vara med och bestämma i ens ledarskap liksom. Ja, det tycker jag med. Så det tycker jag, för förut var det så här bara, men vem bryr sig, vem som leder liksom. Men det, alltså... det jag reagerade lite på, det var ju det där i slutet. Ja. Att när de jagade ut han till stranden då och kollade upp. Så stod ju den där, vad heter han, generalen han var nu. Och då jagade ju de ut Ralph till honom. Men visste ju inte att han var där. Sen när Jack och hans jädra krigare kom, då det var ju nästan som att de vaknade upp ur någonting som de, och så liksom, så här kan vi ju verkligen inte hålla på med, döda folk. Det är ju helt